Peter. Amen. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Kom igen! Fart, så hård noll höger. Framme. Så håller du ut lite mer höger. Kurvan. Så det är chikanen här framme, då är det vänster och höger. Vänster, höger. Ut på grus. Snyggt. Tar du det lugnt här i gruset, Peter? Det är halt. Lugnt, lugnt. Kommer hårnål vänster där framme. Amen. Ja, känner ni. Asfalten. Ja. Kommer chikanen där framme. Vänster, höger. Bra. Så håller du dig i kurvan och så har vi mitt i. Lite mer vänster här framme. Vattenbara lite. Ja. Och så hårnål höger, hårnål höger. Handbroms. Snyggt. Vänster. Snyggt. Bra. Bra. Så det är lite vänster. Jävlar vad det är plan. Ja, ta det lugnt då. Bra. Så kommer du ihåg höger trean efter mål.